Hey kids, har ni slut på något ni kan shredda? Prova då den nya New Tech Deck Shredline 360. Parken roterar som en motor som betyder att du kan skata från morgon till kväll. Håll i dig hårt och kör ännu fortare. Byt riktning och öva på ditt switch stance. Shredline 360 från Tech Deck.